Men om du försöker gömma dig så kommer det inte att fungera. Varför inte? Du sticker ut, Crow. Jag menar Lloyd, ja visst, vi kan låta honom sova här hur länge han vill. Och ingen skulle lägga märke till det, även om han kanske är yngsta laget, men Lloyd kommer inte att nöja sig med det. Så snart han blir uttråkad försvinner han tillbaka till sitt gamla revir. Ja, hans liv är i fara. Han sökte upp mig för att han behövde hjälp. Crow, jag känner Lloyd. Jag har känt honom mycket längre än du har. Tror du att det är första gången han sover här? Jaså, jag trodde inte att ni tog emot tonåringar. Nej, det gör vi inte. Officiellt. Vad skulle du själv göra om det dök upp en tonåring en snöig natt? Bjuda på middag, tänkte Crow. Ta hem honom. Sabba min flickväns liv. Hur som helst så är inte uthållighet Lloyds främsta gren. Och just nu är han rädd, men rädslan kommer att försvinna. Den måste försvinna. Hans del av östra Baltimore är som Mellanöstern. Så mycket våld att han har blivit immun. Det är inte första gången en av hans vänner blir skjuten. Det blir inte den sista. Han kommer att övertyga sig själv om att Leandros död inte har med honom att göra när det kommer till kritan. Eller att han är cool så länge han undviker polisen. Så snart är han utom synhåll. Och han kommer att försöka smita, förr snarare än senare. Oavsett hur mycket god och närande mat du ger honom, så är det mycket troligt att han söker upp just den narkotikahandlare som är ute efter honom och ber om nåd. Betyder det att jag bör ta honom till polisen? Rob tvekade. Den ansvarskännande medborgaren i mig säger ja. Samtidigt känner jag till den här stan. En man blev misshandlad till döds i fängelse nu i vintras, Crow, av vakterna. Så om jag ska vara uppriktig kan jag inte säga att jag tror att det finns något sätt att garantera Lloyds säkerhet. Och så länge ni befinner er i Baltimore har du ingen koll på honom. Inom 2 dagar kommer han att jaga en sab eller en flicka och han kommer att ha glömt hur rädd han var.